Truls. Jaha, det är juluppdrag va? Ja! Nej men, är det redan juluppdrag? Ja. Ja, så det är ju 1 december. Ja. Imorgon. Eller nu är det ju, när det här släpps är det 2 december. Ja. Herregud. Christmas, jag länkar, älskar juluppdraget, så det ska bli kul. Men jag är inte så intresserad av juluppdragen. Det är du inte där. Nej, jag tar och ringer hem. Ja, jag märkte min häst är grön. Jag förstår inte hur. Jag köper de typ kanske, så här det kanske blev så när i och med att alla hästar som har varit på hästön och sådär kommer få gå i hagen nu. Så blir väl de automatiskt gröna, så kanske de bara har gett typ alla gröna hästar. Alla får gröna hästar. Ja, det är bra. Jag trodde, för den hade säkert varit röd nu, för att jag inte varit inne på så länge. Vad är det här för något? Det står någon här utanför mitt stall. Någon John. Är det någon som tror att han ska komma in? Ja, han har en hammare ovanför sig. Ja, det är där man uppgraderar sitt stall till fler boxar. Aha. Men jag ser det sen, för jag vill titta först hur det ser ut. Jag ska uppgradera till 18 boxar. Det kommer kosta mig 750 starcoins. Osh. Men det får det vara värt. Nu fick jag nätverksfel. Jag med! Nej! Då får vi logga in och ut. Det får man räkna med idag. Ja, då skriver vi stadsdeblö. Du är så spänd på det här. Ja, för jag redan tänkte ut hur jag ska allt och så. Jag hamnade här igen utanför klubbhuset, ja. Ja. Då var jag i mitt stall, eller inte i, men utanför stallet igen. Okej, skriv ett nytt försök och försöka gå in i stallet nu då. Ja, vi är ett nytt försök. På 3. Gå in i stallet nu, okej. Det är 1, 2, 3. Och nu hade det. Och så är det en ny liten fin bild. Ja. Det var ju trevligt. Hink med morötter. Det är lyxigt ut. Lyx, deluxe. Det är lite musik här i stallet också. Så här väldigt mjuk, lugn musik. Har du kommit in i ditt stall? Det har inte jag. Nej, det har jag inte. Det är fortfarande ladda. Ja. Men jag hör musiken. Det är typ så här piano som spelar lite i bakgrunden. Jag har inte ljud med inspelning. Det var synd. Jag kanske får sätta på den när jag kommit in sen. Ja. Men jag vet att många problem med det här också, typ att det har alltså laddat väldigt länge. Ja. Nu var jag inne! Välkommen till ditt nya stall. I ditt nya stall så placeras dina hästar ut i hästboxar. Där du enkelt kan komma åt var och en av dem. Om du inte har några lediga hästboxar kvar i ditt stall så kommer de hästar som inte får plats i stallet att placeras i hagen. Du har även möjlighet att uppgradera ditt stall efter att du når något level. Jag har en häst som står i stall. Jag har flera hästar som står i stallgången. Ja, jag med. Det är lite buggigt. Ja, 3 hästar har jag. Ja, jag har en som står halvvägs inne med huvudet hos en annan box, eller hos en annan häst. Jag är vilse. Nej, nätverksfel. Ja, vi fick ju se en liten glimt i alla fall. Ja, det är glimt, ja. Det är mycket fint. Alltså, bara kunna gå runt i stallgången med sin häst. Magiskt. Nu hamnade jag utanför klubbhuset igen. Jag går in i mitt stall igen. Ja, testar vi igen, ja. Det är fortsatt buggigt. Ja, de där hästarna står fortfarande kvar där. Yeah. De 3 hästarna. Okej, vi går in och så går vi till vänster då. Ja, vänta, gick jag vänster? Nej, jag gick höger. Då går jag vänster här nu då. Här har jag... vad är detta för rum? Hur kommer jag in dit? Vi kan sitta av. Jag tror det är typ ett litet typ fikarum. Eller ett litet klubbrum, eller vad man ska kalla det. Ett litet eget. Ja, jag satt av mig. Hur går man? Aha, där man öppnar. Här kan man sitta. För sig själv. Ja. Vad trevligt. Ja. Jag har fina stolar med blommor på. Kan man inte bjuda in någon här? Ja, det var tråkigt att man inte kan. Och så här är då vatten där man kan fylla på med 12 vattenhinkar. Och så har vi lite hylla med... typ handdukar kanske. Ja. Borste och lite... typ salva och sadelputs kanske. Salva? Några lindor där inne. Är det lakan här eller? Nej, det är nog handdukar. Ja, fint. Kul. Det var riktigt fint. Så när jag går ut här så måste jag måste, eller man kan nog kanske stänga, eller kan, nej. Sen har vi en anslagstavla som glittrar. Vad händer om man på den? Där är ju stallhjälp. Sortera hästar. Vad händer om jag gör det där? Ja! Då försvann hästarna in. När du tog stallhjälp? Ja. Nej, sortera hästarna. Ja. Okej. Ja! Det gjorde de.
Oh, garderoben, den ser ut som vanligt. Det var lite besvikelse faktiskt. Jag hade hoppats på mer utrymme. Jag behöver mer utrymme. Ja, för fan vad fult det var den här garderoben. Så har vi en liten spolspilte här. Vad spolspilte? Vad är det? Här kan man typ ställa hästen när den är typ smutsig. Som nu är det ju väldigt lerigt i hagen. Här kan man spola av benen och så. Rulla till bajs. Nej, det gör de inte. Men här får man ha lite fantasi då när man ställer sin häst. Här kan man ställa sig och borsta den om man nu har, om man inte har stallhjälp och sådär. Ja. Vad är min stallhjälp? Vad är Gunilla någonstans tror du? Jag har ingen stallhjälp. Ska man skaffa stallhjälp eller kommer hästarna vara grönt för allt det där? Nej, jag tror det är fel. Nej. Nej, nu hamnade hästarna här utanför igen. Busiga hästar. Ja, du. Jag gillar skyltarna. Shout. Väldigt lyxigt. Vad händer om man trycker på en box här då? Den öppnades. Då kanske jag kan rida in Angel Shout där. Nu öppnar denna. Så. Och så rider jag och parkerar min häst här. Så han får äta lite på den här hösaken som hänger. Den är parkerat. Ja, man kan öppna boxen och gå in. Det var jag lite rädd att man inte kunde att allt bara skulle vara så här. Pirate Soul har smitit. Jag måste in med Pirate Soul i sitt stall, i sin box. Vad är det som hänger? Min blåa häst är ju för tusan utanför stallet. Nu ska jag få tag i min blåa häst. Vad har de gjort? Thunderstorm kom inte långt. Han har och man kan gå ut från flera eller båda ändar av stallet också. Kan man det? Ja. Ja. Man kan gå ut liksom mitt emot. Där var är här inne då? Här var ett litet förråd. Vart då? Om du bara springer rakt fram så är det två dörrar. Det är nej! Två... Nätverksfel. Det var två förråd här. Okej. Nu är jag inne. Är det här då? Jag är inte inne i stallet men jag är inte hem nyss. Och så ska jag till, vad heter han utanför? John. Det känns tryggt också, det blir lite som en liksom vakt eftersom man alltid kommer stå utanför mitt stall. Men i alla fall när stallet uppgraderas kommer det upp en liten bräda med en såg. Som den har börjat såga så står det så här, ditt stall uppgraderas och så laddas det. Precis som när man går in i stallet, typ att det kommer en bild och så laddas det. Uppgradering av ditt stall är klart. 249. Är det två boxar man får då? Okej, nu ska jag ha uppgraderat alla tror jag. Man kan se bild på en av... Star Stable har ju lagt ut 3 stycken tutorials på deras YouTube. Där man kan få hjälp om man undrar hur man ställer in hästar och allt sånt. Och där visar de liksom att hur det byggs på också om man uppgraderar. Hur utökas då? Är det här på längden där det kommer utökas? Jag tror det utökades på 2 olika ställen. Ja. För när man redde rakt fram så är det ju 2 boxar som är helt mobbade. Nu har jag uppgraderat. Uppgraderingen är istället klart. Nu går jag in så kan jag kolla, så kan vi jämföra. Jag kan säga hur många jag har. Åt varje håll liksom. Nej, nätverksfel. Alltså det här känns så... Jag kan typ inte smälta det. Alltså det känns så... Alltså man har ju liksom... Alltså... Man har ju typ i alla år velat ha ett nytt stall, men man har typ aldrig trott att det skulle hända liksom. Och nu så har det hänt och det är så fint och jag är typ, jag bara längtar till kvällen att jag ska sitta och pyssla och typ vilka hästar jag ska ta hem. Jag kan ta hem 8 hästar. Alltså det är nästan dubbelt så många än vad jag hade innan. Typ förut har man alltid såhär, jag skulle vilja ha den här hemma men jag har inte ett plats liksom. Okej, nu ska vi se här då. När jag kommer in, om jag går rakt fram mot den andra gången. Då har jag... Alltså rakt fram. Ja, precis. Då har jag 6 boxar sammanlagt. 4 stycken närmast dörren. Sen en liten vägg emellan. Och sen 4... Ja, du kan vänta då. Vad sa du? 4 stycken... Liksom närmare... Nej, 6 stycken rakt fram. Ja, då har du utökats mycket. Jag har ju bara 4 stycken. Ja, men då har jag fått 2 åt det hållet. Ja. Och sen om man går åt... Jag tror den är utökat åt detta hållet. Om man går åt höger... Här. Där det liksom inte finns något rum eller så. Ja. Där har jag 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8 hästar. Ja, det var utökat där med. 6 boxar har jag här. Ja, det är 4 det ska jag ha. Men sen åt andra hållet, där har jag ju bara 2. Ja, det är bara 2 här också. Men jag ska ju ha 6. Nej, vänta. Du fick 12. Jo, jag ska ha 6 boxplatser mer än dig. Men vad konstigt. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Jag har bara 6. 16, men de har dragit för Starcoins för som om jag hade köpt 18 boxar tror jag. Nej, har de gjort det?
Ja, det har de. Lurendrejeri. Jag får mejla dem. Ja, det får du göra. Men jag ska gå ut och uppgradera 18 boxar. Men jag misstänker att det skulle bli en sån där. Men de brukar alltid vara jättesnälla och fixa det, eller så. Ja. Så att jag inte... Men det står att jag inte kan uppgradera, vad fan? Då luras, då har de budgat. Då har teamet budgat. De säger att man ska få 18, men så får man bara 16. Eller är det jag som inte kan räkna, eller vad är det frågan om? Det kanske är förrådet. Har du varit inne i förrådet då? Nej, här finns det, här i förrådet finns det ju såna här lådor där man ska kunna lägga saker. De kanske uppdaterar någon gång i framtiden att man kan ha lite fler kläder. Nu tappar jag bort min häst. Här var du, ängelskjut. Men visst var stallet fint? Det är jättefint att få 10 av 10. 10 av 10, vad tycker ni kommentera? Och jag kommer lägga upp en stallvideo som jättemånga har önskat utav mig. Där jag först har filmat hur mitt gamla stall såg ut. Och så sen ska ni få se hur jag har det i mitt nya stall. Ja. Uh-huh. Vad händer om man går ut på andra sidan stallet? Har man på baksidan då? Nej. Man kommer nu ut på samma ställe. Ja, det var ju väldigt märkligt. Teleportation. Stallet är ju så jävla litet här utanför. Och så kommer man in och så är det skitstort. Det är typ som i Harry Potter nu. De är sånt där lite tält. Och går man in i tältet så är det skitstort. Verkligen, det är ett enormt. Alltså bara typ sitt av din häst. Och bara typ gå in. Alltså Jorvik City kommer ju nästa vecka. Så jävla sjukt. Jag trodde typ att det skulle komma om kanske 2-3 veckor. Ja. Men det är egentligen, alltså ett nytt område har alltid kommit i november. Ja. Så att på så sätt är det rimligt att det kommer så tidigt som möjligt nu. Det kommer bli många roliga avsnitt. Ja, verkligen. Nya uppdrag och nya karaktärer. Ett helt nytt område att utforska. Woo! Hurra! Så mycket roligt. Hurra! Var något mer nytt här nu då innan du säger tack och hej och... Alltså det är juluppdrag och typ nya kläder, eller ny utrustning i gallerien. Det har ju bara varit kläder de senaste typ 10 veckorna. Nej, men det har varit väldigt många veckor med kläder. Då har det kommit in lite nya. Jag köpte faktiskt en fin, en röd och blå flytt, jättefin. Aha, ja men det var ju kul. Ja, alltså juluppdragen har jag gjort så många gånger. Så att det finns på film på min YouTube-kanal om ni vill se juluppdragen. Jag tror inte jag kommer, jag vet inte, ska vi filma juluppdragen? Jag vet inte. Ni kan väl kommentera om ni tycker det här nere. Vi har, vi gjorde det inte förra året. Nej, eller gjorde vi inte det? Nej, jag tror inte vi gjorde det. Men det finns 2 år dess innan. Men om ni tycker att det hade varit kul och ni vill det, så kan ni väl trycka tummen upp. Det kan ni. Eller det gör de kanske ändå. Kommentera om ni vill. Eller? Kommentera också och sen typ, för att jag tror inte det blir kul att bara göra uppdrag, utan jag skulle nog vilja ha någonting att göra under tiden samt som man gör uppdragen. Så kanske någon challenge. Tack för att ni tittat i alla fall. Så syns vi! Ha det bra! Hej då! Kram!